3108 eller 4107 eller 4108. Vilket värre har trycket? Okej, ska vi ha A där då? Är 80, x subtraherar med 120 när x är lika med 4. Så istället att vi skriver x så skriver vi 4 där, subtraherar med 120. 8 gånger 4 är 32, det här är 320, så drar vi 120, så får vi 200. Vi tittar på B. 122. Addera med x dividerar med 7, när x är lika med 21. Så har vi 122. Nu är det division, så har vi 21 där för x. Och då har vi dividerat med 7. Prioritering fortfarande, prioriteringsregeln. Så har vi adderat med 3. 21 dividerat med 7 är 3, så har vi 125. Vi tar på C. C är 4A. Adderat med 30, dividerat med 5. När A är lika med 10. Så har vi 4 multiplicerat med A som är 10. Är därmed 30. Dividerat med 5. Så har vi 40. Är därmed 30. Dividerat med 5. Och så har vi 70. Dividerat med 5. Så får vi 1, 20. Det är 14. Så tar vi D. Har vi 1750, så tar vi 0,12x när x är 1000. Så har vi 1750, så tar vi med 0,12 och det visar med 1000. 1750, flyttar vi kommatecken 3 gånger, 1, 2, 3. Så 120. Så har vi 0, 3, 6, 1630.